Nu ska vi över till Maja som ska ha samen. Rödvinsskola höll jag på att säga. Det är ju rosévinsskola. Inte riktigt, man kan tro det vädermässigt. På långt håll, så från den vinkeln så såg det nästan ut så. Ja, men vi firar ju in sommaren nu, Jenny. Ja. Supermysigt. Fast kanske inte just igår när det snöade i Stockholmsområdet i alla fall. Jag kände också det, att det var kanske inte riktigt temaaktigt. Men tvärtom, jag tänker om vi startar här så kommer solen sen. Ja. Och det kommer den ju göra. Det hoppas vi. Kanske blir 20 grader snart igen. Ja. Men det är ju den här årstiden som vi tycker om att dricka rosévin, Maja. Ja. Men i övriga året så inte lika mycket. Nej, och egentligen lite kan jag tycka tråkigt. För det är ju verkligen ett alternativ till vin. För att varför dricker vi rosévin på sommaren? Jo, men det är ju faktiskt för att när det är varmt ute tycker vi om att dricka någonting som är svalt. Mm. Och vita viner har vi ofta svalt. Så därför dricker vi ofta vitt vin då. Röda viner, absolut, det kan vi också ha svalt. Men det är inte alls så som vi är vana att dricka. Utan det brukar vi ofta ha kanske rumstempererat. Ska egentligen vara lite svalare, men vi dricker ofta rumstempererat. Det är stor skillnad på färgen här på de här vinerna. Det är jättestor skillnad. Och just när det kommer till rosé då, det är ju alltså en mellanvariant egentligen mellan rött och vitt vin. Men vi dricker det svalt. Så när det kommer till mat som vita viner kanske inte klarar av, då är rosé egentligen ett klockrent alternativ. Och det är därför vi dricker det på sommaren. Men det betyder ju inte att vi inte skulle kunna dricka den på vintern. Men vi är ju dåliga på det. Ja, det finns ingen förbud. Det finns ingen förbud. Nej. Men sen så är det också så att jag har ju med mig ett gäng nyheter. Det släpps ju viner nu inför sommaren. Mm. Så det finns ju inte alls lika mycket att få tag på vintern heller. Men du Maja, varför är vinet rosa egentligen? Ja, jag tänkte att vi skulle gå igenom. Jag har en ganska bra skylt precis vid dig där som jag tänkte att vi skulle titta lite på. För att så här är det när det kommer till rosévin. Det här är en ganska väsentlig del att man förstår det för att förstå skillnaderna på rosévin. Men vin gör vi ju på vindruvor. Mm. Och färgen, för att få röda viner, då använder vi skalen. För det är där färgen sitter hos de blåa druvorna. Det räcker inte bara med att vi pressar druvorna och får ut en juice, för den är vit. Så vi måste låta skalen ligga kvar i ett vin för att vi ska få ett rött vin. Och då ligger skalen kvar, då lakar vi ut färgen. Så när vi gör ett rosévin, då låter vi också skalen ligga kvar. Så vi jobbar framförallt med blåa druvor och så låter vi skalen ligga kvar en stund och laka ut färg. Och låter jag då det ligga en liten stund till exempel som man ser här, och det kallas då att macerera när man låter att skalen ligga kvar. Låter man då ligga en liten stund, ja men då får vi ett ganska ljust rosévin. Och låter vi det ligga längre, då får vi ett mycket mörkare rosévin. Så det här är egentligen den stora skillnaden. Sen självklart har det växt väldigt varmt och utvecklas färgen mer, då kan vi få mörkare. Är det olika druvsorter kan också påverka färgen. Men massereringen, alltså låta skalen ligga kvar, det är den huvudsakliga anledningen till om det blir ett mörkt eller ett ljus rosévin. Okej, så ju längre desto mer rött. Exakt. Och då kan man undra, men vad spelar det för roll? Det är ju bara färgen. Jo, för i skalen då finns det också någonting som heter aromer. Och tanniner. Så ju längre jag låter skalen ligga kvar, då får jag mer tanniner i vinet. Det här som gör att det blir lite strävt, som vi har i röda viner. Som också gör att vi klarar mat bättre. Och mycket arom och smak sitter i skalen. Så därför blir det olika stil på vinet. Och då hör man ju att det är stor skillnad i smak i de vinerna som du har tagit med det här. Exakt. Olika färg. Exakt. Och då passar det också för olika tillfällen. Men jag har med mig då ett ljust rosévin här, bara för att vi ska prova först, som jag tänkte du får gärna smaka. Och så har jag med mig ett lite mörkare rosévin, bara för att se lite i smakskillnader. Om man drar då rosévin, ljusa rosévin ur en kam och mörka över en, så tycker jag att de ljusa ofta har lite kanske mer örtighet, mer liksom rabarber, granatäpple, mycket ljusa bär som hallon och jordgubb. Och absolut hittar vi mycket mörka, eller bär i det mörka också, men ibland kan det komma lite mörkare som björnbär, kanske till och med blåbär. Mm. Och i det här tycker jag vi hade jättemycket vattenmelon. Ja. Så mer exotisk frukt. Ja, men jag tycker det här är ett väldigt, väldigt trevligt rosévin tycker jag. Men det är stor skillnad i smak. Väldigt stor skillnad i smak. Och här ska vi också tänka att vi har dem till olika tillfällen. Men marknaden visar ju på att det ljusa är det som är populärt just nu. Och det är det vi helst dricker. Är det precis som kanske passar bäst till mat också? Eller? Ja, men lite beroende på vilken mat tycker jag. Jag kan säga så här att ofta, jag tror att de mörka rosévinerna framförallt inte är så populära för att vi har haft mycket dåliga mörka roséviner som är söta. Men som du märkte när du provade det här är ju torrt mörkt rosévin, så det är bara mycket smak helt enkelt. Så här ska vi ha till mer smakrik mat. Medan så här ska vi ha kanske till lättare rätter som fisk och skaldjur och sånt. Så det är egentligen helt olika, så båda funkar väldigt bra till mat. Eller bara i solen. Eller bara i solen. Ja. Och då är det ju faktiskt det ljusa som kanske är det. Men sen har jag med mig då tre stycken tips. För det är nämligen så att på bolaget igår släpptes det en helt gäng roséviner. Så här har jag med mig tre stycken olika roséviner. Allihopa då i ljusa stilen för att prata lite med marknaden nu. Mm. Vad man tycker är intressant, som jag tänkte att du skulle få prova.
prova. Det första vinet, det är alltså en druva som heter Gamay. Och just nu är vi i ett område som heter Savoie i Frankrike, som ligger på östra delen av Frankrike. Men normalt sett hittar vi Gamay i Beaujolais. Och Beaujolais är ett ganska lätt rött vin. Men här gör vi då ett rosévin på det, vilket jag tyckte blev väldigt flörtigt och härligt och gott. Lite vattenmelon här också. Ja, men det är ju, och det går ju, de här smakerna som man ser här som jag lagt fram, det går i vinerna på olika sätt. Och sen så hittar man sin egen favorit helt enkelt. Här då? Här är ju en av de druvorna som jag tycker är väldigt bra att göra rosévin på. Egentligen att göra rött vin på eller att göra mousserande vin på också. Och det är en druva som heter Pinot Noir, som jag tror att de flesta lite kraftigare, ganska mycket kraftigare. Och framförallt syran. Syran gör ju att det här vinet håller på ett annat sätt. Men här är vi i Tyskland och inte kanske i Frankrike där vi brukar se den här druvsorten. Och då heter den spätburgunder. Jaha. Så du vet, när det kommer till vin, då är det mycket att kunna. Och det är därför jag är här, för att hjälpa till. För att det inte är superlätt det här. Det är vi väldigt glada för. Så det här står alltså spätburgunder på etiketten. För det är så man har kallat den här druvsorten i Tyskland. Sen har man senare förstått att oj, det var ju samma druvsort som Pinot Noir. Men vi vill jobba med vårt gamla namn, så då använder vi spätburgunder fortfarande. Men det är alltså samma druvsort. Väldigt en bra vin. Pinot. Pinot. Sista då, för att visa att rosévin kan vi göra precis överallt. Så nu hade vi, du provade det mörker rosévin, det var från Spanien, vi har varit i Frankrike, vi har varit i Tyskland, det första ljusa var från Österrike och nu åker vi till nya världen, alltså utanför Europa, Australien. Och här jobbar vi med en druvsort som heter Grenache, som är väldigt, väldigt vanligt i just roséviner. Till exempel Provence-roséerna som de flesta vet om, och de vi dricker mycket, de ljusa. Det är nästan alltid huvuddel Grenache i dem. Så att en druvsort som är väldigt bra att göra rosévin på. Också trevligt. Ja. Jättegott var det. Och så kommer vi då till, jag vet ju att du också gillar champagne. Jag är ju väldigt så säker för champagne. Och nu har jag tagit med mig en väldigt trevlig champagne. Det är rosé då, eftersom det är det som är temat. Mm. Här har vi ju väldigt mycket smak, för vi har legat på gästfällningen. Så där skiljer sig smakerna. Här har vi nougat och vi har röda äpplen. Vi har mycket gäst och brödighet i det här vinet. Det här är också en årgångschampagne som har legat ännu längre. Det är därför färgen blir så här orange-mörk. Och det här är väl, om man pratar matmässigt då, har vi kött. Erik lagar ju lamm. Ja, men då är det mörka och champagnen som ska fram. Kanske till fläsk, lamm, smakrik mat. Har vi då, som vi pratar om, fisk, skaldjur, lax, tonfisk, kanske kyckling. Ja, men då tar vi de här fyra ljusa rosévinerna. Helt solklart. Det här var fantastiskt. Nu kan vi rosévin, nu är det klart. Tack snälla Maja. Tack. Nu är vi kittade inför sommaren helt enkelt. Ja, nu är bara solen som saknas. Ja, precis.